Klubbhuset TV är alltså på plats nere i Sparbanken Victory Center, för vi har träffat Stefan Smedberg, SSL-tränare för Varberg. Hur är läget så här inför sista träningsmatchen mot Jönköping? Ja, det är väl ganska så bra måste jag säga. Nu börjar det närma sig och det är det man längtar efter. Och nu är det som sagt var sista matchen innan, så nu vill vi ha med oss en bra känsla inför första seriematchen. Så att, än så länge är det bra. Hur har känslan varit hittills på försäsongen för er? Den har väl inte varit så bra egentligen. Det har ju varit lite turbulent här. Först egentligen med Patrik Andersson och nyförvärvet från Handen som inte fungerar här nere igen. Ja, så får man egentligen säga. Det fungerar inte riktigt. Och så han flyttar tillbaka. Plus att vi har både Peter Sjögren och Magnus Svensson som opererat sig och har kört rehab hela försäsongen. Plus att vi har några skador och lite långtidsskador. Jag kan tänka mig att våra fans som vi har på vår Facebook-sida och våra YouTube-kanaler, de tycker att det är ganska intressant att höra om dig som person eller som ledare för ett SSL-lag. Hur lägger du upp en träningsvecka till exempel? Det är väl ungefär som alla andra kan tänka mig, beroende på var någonstans i säsongen man är och var man behöver träna. Okay. Så att det är klart att i början på säsongen så gäller det att få igång passningsspelet så att killarna får bollkänsla och så vidare. Och då lägger man ju upp träningarna efter det, mycket, mycket passövningar och så vidare. Och sen beroende på visar det sig att vi har för lite skott på mål under matcherna. Liksom, då får man lägga in lite pass med skottövningar och sånt här. Så att det är lite grann beroende på var i säsongen man är och hur det har gått i matcherna man har spelat. Så att det varierar väldigt mycket. Jobbar du något annat än som innebandytränare? Jag är anställd utav Varberg här. Sen sitter jag ju nu i den här lokalen som vi är i nu. Sitter jag ju på dagarna då på kansliet halvtid. Jag jobbar lite grann med alltså frågor som rör spelare, med boende, med jobb och lite grann den här biten. Och vi samarbetar även med vissa skolor, så vi har lektioner här, både jag och damtränaren Kurt Söderström som också sitter och jobbar här. Vi har lite lektioner under dagarna då för dem. De här småkillarna och tjejerna som ser den här filmen nu, de vill bli SSL-spelare. Vad har du för råd att ge till dem? Nu försöker jag hitta på någonting så här som inte är så här klyschorna som man hör varje tränare säga, liksom att man ska träna stenhårt och så vidare. Men jag tror att det viktigaste är ändå trots allt att de tänker på att de inte går in och bara ska skjuta hårt. Och de hockar upp klubborna för att de ska kunna göra det och så vidare. Att de verkligen börjar med att de kan slå en ordentlig passning. Det är inte helt enkelt. Jag menar på min tid när jag började och många andra i den här, min generation, då var det ju raka klubbor och sen fick man ju böja dem och skåla dem som man ville liksom. Men nu kommer ju många klubbor redan skålade och det är inte helt enkelt att lära sig passa och allting med dem, utan de är nästan gjorda för att man ska kunna skjuta bra. Så att det rådet jag har egentligen, det är att se till att ni kan passa en ordentlig passning innan ni börjar med någonting annat, med att det ska skjutas hårt och det ska sättas i kryssen och det ska sorras och det ska göra det ena och det andra. Vad är det bästa med att vara SSL-tränare? Det bästa är ju, om man nu bortser från att jag sitter på kansliet här, om man bara tar själva tränardelen, ja. Så är det ju klart det bästa givetvis att få den här känslan utav att vinna en match. Man vinner tillsammans, man gör någonting gemensamt, man strävar efter något under lång tid, antingen om det är under en vecka till match eller om det är under en hel säsong eller vad det nu är. Just den här känslan utav att vinna, det är absolut det bästa med att vara tränare. Thank you.